Välkommen till ytterligare ett avsnitt i designkursen för versionen 2021. Och nu, den här gången, ska jag visa hur man gör säkerhetskopia. Vilket är väldigt viktigt. Antingen om datorn går sönder, kraschar på något sätt, eller att man själv begår något misstag och att man tar bort en datamapp av misstag. Det är kanske ännu större risk än att själva datorn går sönder. Allt nog. Hur man nu gör en säkerhetskopia är faktiskt inte så svårt. I den här övre titelraden så finns det ett antal genvägar. Det ser ut som en liten låga och det är ingången till att göra säkerhetskopia. Om man klickar på den så kommer man till en rutin för att göra säkerhetskopia. Kan också visa. Om vi avbryter den så kan man gå in på det som kallas för arkivmenyn. Där finns det också ett antal val. Säkerhetskopiering står det längst ner. Och då får man val att antingen skapa, visa den eller återläsa. Och nu ska vi skapa. Och klickar jag på den så kommer jag till samma dialogruta som jag fick om jag hade gått genvägen direkt. Alltså via den lilla lågan där. När man kommer hit då så är grundtipset så att säga var den här säkerhetskopian kommer att hamna. Man klickar på lilla pilen där så ser vi att den ligger i datamappen. Där under ligger DigiBackup. Och frågan är om det är så käckt. För att gå datorn sönder så kommer även den här backupen att försvinna. Så därför är det egentligen vettigare att lägga den utanför datorn. På ett USB-minne. Och då har jag ett USB-minne insatt här. Om jag öppnar det så ser jag att jag har faktiskt en del säkerhetskopier där. Och här har vi ett namn, föreslaget namn. Det är dagens datum och klockslag. Jag tillfogar DG 2021 ERK. Då vet jag att det är grundkurs. Och här kan man välja vad man vill ha med i säkerhetskopien. Har man väldigt mycket bilder så tar det ju väldigt mycket plats naturligtvis. Så där finns det möjligheter och likaså kartor. Nu har vi varken HTML-filer, JSON-filer eller bilder så det spelar ingen roll vad som är ikryssat där. Klicka på spara. Så stängs programmet ner. Om jag vill fortsätta säkerhetskopieringen. Och klickar jag på den knappen. Så startar man om design efteråt. Klickar man på den nedre så startar inte design om efteråt. Och om vi tar paus nu då så kan det vara lämpligt att låta design sova. Så. Man kan kontrollera då genom att gå in i USB-disken. Att där har alltså den här säkerhetskopian hamnat. Bra, tack för den här gången. Välkomna åter.